Hej, jag heter Emma. Och jag heter Mia. Och vi är veterinärer på Bagarmossen. Sommaren 2020 gjorde vi vår tv-sommar här. Och vi trivdes så pass bra så att vi har kommit tillbaka. På Bagarmossen får du en egen fadder som du får kontakt med redan innan du börjar. Och dessutom finns en senior veterinärkollega varje dag som du kan få stöd av med de fallen du jobbar med. Självklart får du en ordentlig introduktion när du kommer hit. Och utöver det så får du även en auskultationsdag i veckan där du till exempel kan få besöka vår intensivvårdsavdelning eller operationsavdelning. Så, vi hoppas att vi får se just dig här i sommar.